Ja, nu har jag kommit ganska långt på skålarna. De börjar bli ganska jämna och fina. Det vi ska göra nu då, det är att vi ska ta det allra sista. Och så ska vi bara skära så små tag vi kan. Vi ska leta efter alla små jack här. Så ska vi stå och skära. Och vi skär och vi skär. Så vi får bort de här, till och med de här små... spånen som blir kommer gå mycket, mycket fortare än att slipa. Jag håller en hand här bak, en hand här. Så skär vi små tag. Och vi kommer komma till en punkt där vi känner att det blir liksom inte bättre. Då kan vi börja slipa med sandpapper. Då ska vi slipa med sandpapper först. Sandpapper 40. Då står det 40, P40 på. Då kommer det vara 40 korn på varje kvadratcentimeter. Så jag tar en liten bit. Och så tryck med tummen eller tryck med pekfingret så ni liksom slipar på ett och samma ställe. Den första 40, den ska ni köra längst med, för den kommer vi ta den sista jacken på. Står och kör, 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 kör. När vi är nöjda med, då kommer ni göra så på hela skålen, runt om hela skålen liksom. När ni är. Sen när vi har kört där så går vi vidare med P80. Det är dubbelt så många korn per kvadratcentimeter. Ta en liten bit där. Slipa. Och slipa. Gör ni samma sak runt om här. Och sen avslutar ni med P240. Och det här kan man göra tills man har fått den helt len. Och det här kommer vara dagens vikarielektion. Ni skär, slipar, slipar och slipar. Sen kommer jag hjälpa er att skära ut här efter runt om, och så ska vi slipa ut sidan också. Men det här blir dagens uppgift. Det vi måste tänka på, det är att inte blåsa bort det här dammet. Så om vi vill ha bort dammet så får vi gå till en dammsugare och suga bort det istället, för att vi vill inte ha upp det här dammet i luften. Så vi blåser inte, vi skakar inte ut, och när vi städar så måste ni se till att dammsuga.